Här uppe på den här till exempel kan du sätta en grip också. Bara. Cecilia Schultz mötte sitt livs kärlek redan i barndomen. Maskiner. Så stor är kärleken att hon numera inte bara jobbar med dem. Hon kallar sig själv maskinkvinnan. Det här är mina kompisar liksom. Nej men alltså det tror jag när man är uppväxt på gård så har man ju på något sätt växt upp med maskiner. Alltså pappa har ju varit mjölkbonde och jag har ju fått vara med och kört maskin som jag var liten. Det är hjälpmedel på något sätt för det är egentligen tror jag människorna som lockar. Men vi använder maskiner idag i vår vardag för att underlätta. Och gör vi saker och ting lättare, då är vi oftast glada och vi har en trevligare liksom, miljö. Så att jag tror det är det som är lite drivet faktiskt. Sen så har vi även ett hydraulrum, så vi pressar ju mycket hydraulslang. Dels till oss själva. Idag äger och driver Cecilia Schultz bolaget B-part i Valdemarsvik i sydöstra Östergötland. Ändå började allt med ett tvärnej. Efter en 2-årig utbildning till maskiningenjör sökte Cecilia Schultz jobb på ett företag som säljer stora traktorer och jordbruksmaskiner. De var inte imponerade. De tyckte att jag hade för lite maskinerfarenhet. Och jag är väl lite envis tror jag. Så då kände jag så här, nej man ska inte komma och säga till mig vad jag inte ska göra. Utan då hittar vi en annan väg. Då tänker jag bara, då är det bara ett fartgupp här som vi ska ta oss över. Ryktesvägen fick Cecilia höra talas om bolaget B-part som sålde maskiner till jordbrukare i Valdemarsvik. Bolaget drevs av en man med lång erfarenhet, men han skulle snart gå i pension och hade ingen som skulle driva bolaget vidare. Och då tänkte jag, här har vi vår ingång nu. Så jag tog upp telefonen ungefär en sån här fin vårdag och ringde till Bengt och bara, hej Bengt, Cecilia heter jag, du behöver en sommarjobbare i sommar. Han var inte lika övertygad om det. Men eftersom ett nej inte är ett nej för Cecilia lyckades hon övertala Bengt. Hon jobbade med honom 1 år och köpte sedan bolaget. Och nu är det 10 år sedan och nu står vi här idag med våra egna lokaler, 3 verkstadsbussar, 5 stycken fantastiska kollegor och så omsätter vi ju 40 miljoner ungefär. B-part säljer lantbruksutrustning, men Cecilia gillar egentligen mest maskiner som brummar, som hon uttrycker det. Och det gör de så kallade redskapsbärarna, som är kärnprodukten i verksamheten. Vad är en redskapsbärare? Alltså det är ju en typ av maskin som du kan ha massa olika typer av redskap på fram till maskinen. Som du har ju inte bara skopa gafflar utan du kan ha en betesputs, du kan ha en betongblandare, det finns kalveboxar, det finns vedmaskiner. Det finns ju liksom rubbet. Jag tror jag har närmare 300 olika redskap då, som du kan ha just för den här maskinen. Därav namnet redskapsbärare. Här är en frontharv bland annat. Vad var det, sa du? En frontharv. Okej, vad var det, sa du? Ja, men det är som en betesputs. Vad är en betesputs? Det är ju alltså, det är ju en, du slår ju sönder vegetation med den. Den klipper under tråd, så den kallas stolpklippare. Det där är en lite speciell grej, det där är en lövsug. Men är det någon av de här sakerna som, vad ska man säga, du gillar extra mycket liksom för att den är maskinfinurlig? Alltså, det är väl det som är hela grejen med att det är som en gott och blandat på sig. Man kan inte välja ut någonting, men du kan ju ha allting till en och samma basmaskin. Men den snabba expansionen har kostat på. Cecilia Schultz bolag har haft låga vinstmarginaler de senaste åren eftersom hon valt att satsa på rekryteringar och lokaler redan innan marknaden vänder. Ett vågspel hon tror på. Nej, men det har varit lite uppförsbacke och det är, nu väntar många in tror jag lite vad som ska hända med räntan och liksom hela världen är lite så här skakig. Och då är det många som avvaktar beslut på investeringar. Men jag upplever fortfarande finns ett behov att uppgradera sin maskinpark och utveckla sin produktion och öka i både kött och mjölk och spannmålsodling liksom. Vi behöver ju producera mer mat i Sverige. Så att, jag tror på det här.
boostar för det. Jag laddar med verkstaden så att vi är redo med bra personal och rätt grejer. Så måste folk bara veta att vi finns också.